Ja, jag måste bara fixa till lite här. Jag stänger ner den här. Jag har ingen press idag. Jag är lite parkförberedd idag. Ja, men idag tänkte jag i alla fall tala om något speciellt. Alltså någonting som är speciellt svårt för mig. Men vi lever ju i en vacker värld, men så är vi några av oss här i världen som har lite svårt att se det, liksom. Man går i sina egna tankar och man kanske inte uppskattar skönheten omkring sig. En del, speciellt Karin till exempel, som tar hand om lokalen. Du ser ju varenda liten grej, om gardinen är smutsig eller finns det blommor här. Och Kikuko-san, du är också jätteduktig om du kollar in blommor. Och jag är en sån där person som knappt ser blommor. Jag måste liksom anstränga mig för att titta på blommor. Ja, jag är helt annorlunda. Jag kan berätta, det här är ingen bra historia, men när jag jobbade som konsult då, jag hade jobbat där några år och sen satte vi min dator jättefokuserad och så plötsligt kände att jag skulle vända mig lite till vänster och titta vad som fanns där. Och då vet ni vad som stod där. En blomma. Och den hade säkert stått där ända sedan jag började. Och jag hade aldrig tittat på blomman. Jag hade inte upptäckt att det stod en blomma. Så jag började känna lite synd om blomman, för den fick väldigt lite vatten. Så sen så började jag vattna den här blomman. Den mådde lite bättre efteråt. Ja, men tack vare den upplevelsen så kom jag närmare min granne, som också är en sån person som inte ser så mycket omkring sig. Så hon sa, äntligen en person som jag. Så jag är så då, så att om jag ska kunna uppleva skönhet eller se någonting, då måste jag liksom fokusera på det. Jag måste tänka liksom vilken färg och vilken form. Jag måste nästan detaljgranska, liksom ta in. Det här är någonting som jag måste öva mig på. Men som barn, och som var jag också. Och som barn, så de ser ju mirakler. De ser ju det stora i allting. Och första gången man ser någonting, det är ju väldigt starkt intryck. Som jag glömmer aldrig den gången Linnea första gången såg en tryckkokare hos min mamma. Det kanske inte bara var att se tryckkokaren, men höra det här ljudet, alltså vattnet börjar bubbla. Och så börjar det tjuta, liksom. Hennes ansikte var så fyllt av förvåning och häpnad över denna kastrull som tjöt. Ja, jag har aldrig sett en mer förvånad människa i hela mitt liv. Men i alla fall, den här förmågan tenderar ju att försvinna ju äldre vi blir. Vi går liksom på autopilot, allting blir en vana. Och vi tittar inte, vi blir mindre och mindre nyfikna och letar inte efter skönhet längre. Utan istället är det ju att man börjar tänka ibland dåliga saker eller hur man ska undvika dåliga saker. En sån person är väl jag som hela tiden tänker, blir lite beredd sådär, vad händer om? Och så försöker man, ja, vad är det för dåligt som kan hända nu? Och så försöker man parera liksom. Istället då för att titta på bra saker omkring oss, liksom, vad finner vi? Det kan vara träd, blommor, det brukar jag inte säga. Men även hus och människor. Se det fina hos människor. För att det här var ju någonting som även Gud gjorde. Vår himmelska förälder. När han hade skapat världen efter varje dag så sa han så här. Ja, det är gott. Alltså det betyder, vi beskrev vad det är han som skapade allting. Men han såg skönheten, han såg det fina. Och förstod att ja, det här är gott. Det är väldigt kortfattat, men som Bibeln är i skapelseberättelsen. Men han validerade, han sa ja, det här är skönt, det här är vackert, det här är värdefullt. Så vi kan
liksom lära oss av det. Att göra som Gud. Och varför är det här viktigt? Ja, för att det handlar om givande och tagande. Och det är den mest grundläggande processen i hela vårt liv. Och ju mer vi kan engagera oss i det, desto bättre är det. Att vi tar in skönhet, vi tar in bra saker. Och det stannar ju inte med det, utan nästa steg är att ge ut. Att ge kärlek, att ge uppmuntran. Och jag tänkte på det här, ibland kommer jag faktiskt ihåg och liksom fokusera och se skönhet omkring mig. Och då plötsligt förstod jag att men det här var ju det som min första andliga upplevelse handlade om. Har jag berättat om min första andliga upplevelse? Nej, det är första gången. Ja, vad kul. Ja, det här är bra. Jag var i yngre tonåren, var jag 12-ish någonting, eller kanske 13. Och jag och mina föräldrar, vi hade åkt upp till Vemdalen i Härjedalen. Och vi bodde på Vemdalsskalets fjällhotell. Ja. Och det var inte vinter, utan det var sommar. Ja. För mina föräldrar, de åkte inte skidor. Ingen bra grej för dem. Men det var ju oerhört vackert. Och en morgon så gick jag ut på en morgonpromenad. Och utanför hotellet är det jättestort berg liksom. Och jag är från Stockholm, så att jag har aldrig sett. Det var de första riktiga berg jag hade sett i hela mitt liv liksom. Och det, när man tittar på det var så här öronbedövande vackert. Eller om man kan säga så. Eller ögonbedövande vackert. Det var så här, det slog emot en liksom så här. Så man blev helt yr i huvudet. Men jag gick ju inte upp på berget, utan jag var ändå rätt så långt nedanför. Och där jag var, då var det liksom en liten bäck som flöt. Och man måste säga att det var ingen fin bäck, det var det inte, utan det var lerigt och liksom inte så mycket vatten. Och så var det sån här grästor, så här enorm, rätt så stora tor som stod upp liksom så här. Och de var alldeles leviga. Det var fullt av såna här leviga tovor liksom överallt. Så att man slog sig lite att där uppe jättevackert, här nere ja inte lika vackert. Man slog sig av det. Och så det var väl någonting sånt jag tänkte. Men då plötsligt hände någonting. En av de här tovorna, den började glänsa av ett gult skimmer, ett ljust gult skimmer. Det bara som briljerade liksom. Det var något helt fantastiskt. Och i min lilla värld, det vackraste som jag visste när jag var liten, det var Disney-filmer. Så att ja, det är inte så stora horisonter då. Ja, men det var så att min tanke var, oj, nu är jag i en Disney-film och den här tovan har blivit så här, den bara lyser. Så jag blev så otroligt chockad, så jag sprang därifrån liksom hem till hotellet. Men den här tovan, den blev underskön. Det var den vackraste grejen i hela världen. Liksom den här smutsiga, leriga tovan. Det var något helt underbart liksom. Så att jag förstod inte hur det hade gått till. Och jag visste ingenting om att man kunde ha sådana upplevelser. Eller varför. Och faktum är, jag tror inte jag har berättat det för någon sedan dess. Jag berättade absolut inte för mina föräldrar. För de kan inte förstå någonting sånt där. Ja, men då tänkte jag, men det här har ju att göra med skönhet faktiskt. Att tänk om, det är ju lätt att titta på en blomma, ros, och den är vacker. Men tänk att se på saker som
man kanske egentligen tycker det är lite ful eller lite obekväm, men ändå se skönheten i det. Så att ändra liksom perspektiv och se vackra saker i, som vi tycker då enligt vårt tankesätt, fula saker. Så det här måste jag också praktisera. Det blir liksom en ny slags övning att ändra perspektiv. För om man kan se det vackra även i det som är fult, då har man ju verkligen höjt sin nivå. Så min uppmaning idag är att vi ska se lite mer skönhet, lite mer av det vackra. Observera, vara lite mer som konstnärer. Kunna se detaljer och kunna se skönheten. Och apropå konstnärer, för det sa jag inte på meddelanden. Vi kan lära oss av Karin som målade den där, eller gjorde den där tavlan där. Vara lite som Karin. Och alla kanske inte vet, men hon har ju gått till andliga världen. Så ja, nu är det vår tur att förvalta hennes arv. Se på världen med konstnärsögon och se det vackra. För det tror jag verkligen er mormor, farmor gjorde. Mm. Tack så mycket.